Och jag ska gå och köra en skateboard nu. De fina barnen på gården. Ska vi också bygga? Ja, om ni vill hjälpa till. Det vill jag. Det vill jag. Ja. Det vill jag. Ja, vad kul. Åh, Jättebra. vad gick vi det? Jag får hitta mer då. Ja. Ja, då blir det 4 och... Jag har haft en penna men jag har det borta. 4,20. Ja, just det. Det är så svårt. Nej, om det är 60 emellan. Jo, det var 60. Det blir ju låta fast den där. Då kommer skarven att bli så här istället. Vi kan ju inte bygga. Nej, det räknas inte. Det var riktigt och roligt. Var det början av september? Vad ska du göra där? Det var synbilden. Ja, den är som en bra, den är rätt rak. Du har inte rätskivan där. Rätskivan har du ju. Du bara lägga den tvärs över skarven så Om man kollar längre bort mot bak där borta så ser man att där... Men Rickard, jag tror inte vi hinner. Ja, då hinner vi. Då kanske vi kan grilla ikväll då. Nej, om det skulle börja regna som hon sa på nyheter så kommer det inte hinna. Men nu börjar molnen komma in. Ska man ha en jordspår? Men det är ju bara små tunna fjul. Ja, men... Aha, på långa? Här eller? Den inre. Den inre. 13. Är det en mot? Nej, du ska... Nej.